arrangör som arrangerar bomässor. Allt för ditt boende, byggboende, trädgård och interiör. Hitta lite av varje inom detta området. Syftet med mässan är ju att locka hit besökare som har något projekt för sitt boende. Det kan vara ju inom bostadsrätt och framförallt de som äger villor då. Och har projekt, alltså badrum kanske eller trappor, byta trappan, köket. Alltså det finns lite olika. Man har alltid någonting på gång oftast. Ja, vi brukar åka runt på mässor. Vi är ett eventföretag här. Så vi åker runt på olika event. Det kan vara allt från marknader till mässor, till festivaler, konserter. Så där finns folk brukar vi stå helt enkelt och kunna sänka priser på de flesta. Ge folk bättre kampanjer och erbjudanden än det de har i dagsläget. Vissa kommer in och betalar chocksummor på 1500 kronor. Vi kan till och med ibland erbjuda dem fler kanaler och snabbare internet för ett billigare pris än det de har dagsläget. Du har en liten rolig apparat du har här. Kan du berätta lite den om den? Den Kivoboxen vi har, det är ju faktiskt bara Comhem som har den i Sverige. Den har ju en hel drös med funktioner med serienspelning, smartsök. Den registrerar vilken typ av tv du kollar på. Sport, serier, tv, film. Så kan den spela in automatiskt av sig själv. Den har en hårddisk på 1 terabyte, så det räcker åt tusentals timmar av serier och film. Ja, vi jobbar som energirådgivare. Det är alltså en tjänst som kommunen erbjuder för folk som undrar saker kring energifrågor. Men även föreningar och företag som kan vända sig till oss då. Vi står här idag då för att visa att vi finns och erbjuda våra tjänster här. Då liksom. Och det är ett samarbete då mellan flera kommuner här i Värmland. Och det här finns i alla värmländska kommuner. Och just den här helgen står vi här då från Karlstad, min kollega, och Hammarö och Kristinehamn. Då. Så hur kan man spara energi i hemmet? Man stänger av allt och så fryser man. Det är det mest effektiva. Nej då, men det finns väldigt mycket sätt. För det är ju det folk tror, att man måste frysa. Ska man rädda jorden så ska man liksom frysa och vara helt omodern och bo i en grotta. Och så. Men man kan ju bara sluta slösa, det är ju det första steget. Då. Och värdesätta den energi man använder. Tänka lite på att liksom, ja, kanske dra ner temperaturen i sovrummet om man tycker om att sova. Men lite svalt i sovrummet istället för vädra ut värmen där till exempel. Men man ser över sina värmesystem, ser över sin energiförbrukning. Var lite medveten om vilka val man gör när man väljer vitvaror och sådär. Jag visar DNA-märkning här tillsammans med våra samarbetspartners Länsförsäkringar. En ny typ av stöldskyddsmärkning som har funnits i Sverige ungefär i 4 år. Men har funnits internationellt, framförallt i England i över 20 år. Och det har visat en väldigt stor effekt på just brottsförebyggande. Det handlar om en vätska som man penslar på sina objekt. Den här vätskan då kan fästas på precis alla typer av objekt. Det kan vara en cykel, det kan vara smycken eller det kan vara egentligen bara fantasin sätter gränser på vad det kan, man kan märka. Sen när den här vätskan väl har torkat in så blir den i princip helt osynlig för blotta ögat. Men polisen är utrustade med UV-ficklampor och när de nu lyser på där man har märkt så fluorescerar det gult och grönt. Och det är från den här fluorescensen nu som polisen kan ta ett litet skrapprov, precis som de gör när de säkrar vanligt mänskligt DNA, och skicka in på analys och veta då vem som äger föremålet, eftersom varje behållare är helt unik i sin sammansättning och bär på en egen kod. Så det ger alltså en spårbarhet åt objekten och all typ av spårbarhet skyr tjuven. Ja, vi visar upp våra kök då, eller typ kök då, där vi kan tillverka kök efter ritningar och vi kan tillverka kök efter vilka mått som helst. Kunderna kan välja vilka färger som helst, så att vi har liksom ingenting på färdigt på lager, utan varje kök tillverkas av varje kund. Det vi gör nu då, det är mest bokar tider då, eftersom genomgångarna så att säga, och hjälpen tar flera timmar då. Men den är kostnadsfri, så att vi bokar en tid, kommer vi över, mäter av, lyssnar av lite grann vad man vill och så försöker vi omsätta det i färdiga lösningar. Då. I det här fallet har kunden väldigt mycket att välja på eftersom ingenting heter standard egentligen hos oss. Då. Vad gör Mellerud kommun här på Karlstads bomässa? Ja, vi marknadsför Mellerud som bostadsort och besöksmål.
Vårt mål är att fler ska veta var Mellerud ligger och vad Mellerud är. Och givetvis det ultimata målet är att folk ska flytta till Mellerud, men vi är även glada om folk passar på att stanna till när de kör förbi på 45an eller kommer ner och tar en semesterdag eller en semestervecka i Håverud eller någonstans i Mellerud. Folk kan flytta till Mellerud av många skäl. Alltså dels det vi marknadsför med är att Mellerud ligger väldigt nära mycket. Jag brukar skryta med att från min dörrtrapp till Piccadilly Circus tar det 6 timmar inklusive incheckningstiden på Landvetter. Vi har full service i Mellerud. Vi har banker och affärer, det mesta folk behöver. Och vill man ha en storstad, man kan åka ner till Trollhättan 45 minuter. Alltså man kan kombinera det bästa av två världar. Jag jobbar för Trend Rehab och vi jobbar med hälsoprodukter. Diverse som man kan sköta sig alldeles själv utan att behöva springa till naprapater och kiropraktorer och så vidare. Den här produkten som använder du, den heter Massagevännen. Den flyttar runt precis vart du vill ha den då. En knapp att hålla reda på, tryck på den. Nu går 15 minuter, det är uträknat av experter vad som räcker per dag. Nu kommer den här rotera 2 minuter åt ett håll, så stannar den och så byter den riktning. Och det är för att under den här behandlingstiden ska man slippa hålla på och vrida och vända på den hela tiden. Så jag satt mig ner, då kan jag sitta där. Infraröd värme som sagt gör att massagen går in lite djupare än om den bara hade roterat. Om jag inte skulle tycka om värme och massage samtidigt, då trycker jag bara bort värmen. Det här är vår egen produkt, så den här är vi ensam om. Det finns ju liknande på marknaden, men det här är marknadens starkaste produkt. Vi ser många besökare såklart. Det är ju vårt mål och det är ju utställarnas mål att passa på när man har experterna på plats i ett och samma område som här på Racket Center. Liksom att det finns ju, ska man bygga hus så finns det ju väldigt många husleverantörer som kanske har tomter. Alltså det finns ju diverse så man kan ju få bra hjälp här på plats.